Nej, vänta, den vänder på sig. Varför är det viktigt att rösta? Vi lever ju i en demokrati, eller hur? Och demokrati betyder ju att det är folket som får styra. Inte diktatorn eller någonting sånt. Exakt. Eller kungen. Nej. Vet alla vad majoriteten är för någonting? Ja. Majoritet är den som, det som är flest och det som är mindre. Precis. Genom att rösta så har man chansen att påverka hur livet och samhället runt omkring oss ska förändras. Därför att EU bestämmer väldigt mycket som påverkar det som händer i Sverige. Det påverkar den politik som vi har här. När man har turen, eller förmånen, att leva i en demokrati där man faktiskt får gå och rösta och påverka, så tycker jag det är viktigt att man använder sig av den rösten. För annars så låter man någon annan bestämma åt den. Man har ju en viss makt när man går och röstar och säger så jag tycker att du är bra, dig vill jag. Jag vill att du ska liksom vara med och bestämma om vår framtid. Och det kan man göra genom att rösta fram den idén som man själv tror på. Ni måste ta ansvar för demokratin för er generation. Den lever inte bara av sig själv, utan vi måste alltid kämpa och ta strid för alla våras frihet och demokrati. Vi ställer med nu. Vi ska se.